Det är inga höga krav vi har eller så. Bara Gretzky autograf som duger. Paket. Vi kör igång. Decoy. Om vi börjar med en Treasured Swatches. Craig Smith. Här kom basekortet i alla fall. Oh, där var en vacker en. Emerald, nummer 1-99, Bernie Perron. Ja, det var snyggt. En rookie, Ryan Spooner. Nummer 1-999. Steve Chatt. Någon gammal okänd vem det är. Någon som är reklamgrej. Decoy. Och en till rookie, Charlie Coyle. Nice, nice, nice. Där har vi en dual jersey, Nathan Horton. Nummer 125. Tror man bara får en autograf, så det är kört. Evgeni Nabokov. Snygg hur som helst. Jag vet inte, så jag ska inte säga för mycket. Tundra Tandems, Aleš Hemský och Sam Gagné. Goalie, Carey Price. Nummer 1999. Och sista paketet är vad då? En redemption som går att få ut. Minnesota Wild. Osäker på vem det kan vara.
Du gör det, annars så skickas den ju till mig. Så det är väl bäst. Så där, min vän. Jag lägger dem i din. Du tog väl ut alla dina kort i alla fall. Okay. Yes sir. Ja, du hade några här till som jag kan ha missat att skicka med dem. Du hade ett femtal kort.